Ni ska nu göra upp om prissumman på 500 000 kronor. Jag kommer lägga upp 50 000 kronor i taget. Fram till det att det ligger 500 000 kronor. Efter det kommer jag vända på timglaset. Och om ni båda väljer att hålla i kulan tills sanden runnit ut, så delar ni på prissumman och får alltså 250 000 kronor var. För det skulle vara jag som vann med Marcella, inte Erika. Jag tycker det är så jävla orättvist. Jag och Marcella har spelat ihop i 11 veckor. Och så dagen innan final så blir det så här. Men om någon av er väljer att släppa kulan innan det är över, så tillfaller hela summan jag tagit fram den personen som släppte. De resterande pengarna kommer att delas mellan de återvändande gästerna här bakom. Men partnern till den som släppte får lämna tomhänt. Erika ska ha med sig 0 kronor från Mexiko. Det är det hon förtjänar. Jag hoppas att Marcello kastar kulan och Erika står där utan. Oh, vad hårt det är, men det är typ det jag önskar skulle hända. Jag hoppas nästan på att båda håller och går härifrån med kärlek. Vi grundlade dem totalt när vi fick berätta varför vi skulle vinna. Och det är ett spel tills kamerorna släcks, så att vi har lyckats jävligt bra. Kommer du kasta kulan? Jag tänkte kasta innan 250, för jag vill inte stå som Jesper gjorde förra året. Jag skulle kunna kasta lika gärna på 10 000 om det fanns. Jag skulle vilja lämna paradiset rakryggad och gå ut med en till tjej som har spelat jävligt bra. Så att hand i hand tillsammans, de andra skulle bli skitlacka för att de inte får några pengar och vi skulle bara skratta. Är ni redo? Ja. Varsågoda och ta varsin kula. Jag är här för mig själv, jag är här för att vinna. Det första jag sa när jag checkade in var att jag kommer kasta den kulan på 500 000. Men nej, alltså mitt hjärta tar emot, jag kommer inte kunna det. Sen vet man inte vad man får för känslan när man står där, men... Alltså jag kanske får någon jävla flipp och bara kasta den i backen på 50. Oh, jag litar inte på Erika i det här. Hon har visat att man inte kan lita på henne i såna här lägen. Då börjar vi. €50 000. Alltså hade jag stått där med Marcello så hade jag kastat den på 50 000 direkt alltså. Jag vill inte ens tänka tanken på om Erika hade kastat kulan på mig. Alltså jag har inte så jättestarka armar. Alltså min värsta mardröm är att det hade blivit en Jesper 2.0. Stå där till 200, eller till 500. Så alltså kommer jag bara, snälla, jag vill inte höra en bam. Nej, jag kommer inte bama den på dig. Du kastar den så kommer Jesper säga, bästa dagen i mitt liv. Jag ska bara, va? Man är aldrig säker där inne, liksom. Hon är bra på att ljuga och skitsamma. Jag vågar chansa. 100 000 kronor. Marro har byggt upp tilliten till Erika. Han kommer kunna hålla den hur länge han vill. 150 000 kronor. Kom igen Erika, du måste släppa den innan Marcello hinner göra det. 200 000 kronor. Vad fan, jag trodde fan ändå att ni skulle kasta kulan tidigt. Alltså kan någon bara kasta den jävla kulan i marken? 250 000 kronor. Släpp kulan nu. Hej till dig, hej till oss. €300 000. 300, snälla, be till gudarna att ni håller den. Mitt hjärta säger lita på Erika, men magkänslan säger hon kommer kasta kulan. 350 000 kronor. 350 000, nu börjar jag fan svettas alltså. Har jag lovat något dumt nu? Borde jag bara kasta den? €400 000. Fan, vad tråkigt.
Nej, det blir nog ingen som kastar kulan då. Ah, ja. Fan, tänk på stackarna som röstar på er bara för att ni skulle kasta kulan. Vad fan? De har lurat oss alla. Ingen kommer droppa kulan. Det skulle vara så jävla nice om vi vann och inte kastade kulan och så bara... Jag kommer inte göra det. Jag svär på allt. Jag kommer inte göra det. Jag är skitglad att jag träffar Marcello verkligen. Jag tycker verkligen om Marcello som person på riktigt. Och det är ingenting som handlar om spelet här inne, utan jag vill jättegärna träffa honom när jag kommer hem och jag vill inte svika honom. Inte kär i dig, men uff, det är fan nära alltså. Förlåt, men det är verkligen det. Jag tror nästan att vår vänskap betyder mer än att få de där pengarna. Vi båda behöver pengarna, så jag vill ingenting annat än att dela de pengarna med Marcello. Jag kommer inte kunna kasta på henne. Hon är en fin tjej. Jag vill inte göra henne ledsen. €150 000. Men... Ingen minns en fegis. Ingen seger utan offer. Nej, det är ingen seger utan offer. Jag har pratat med Erika så hon verkligen kunnat lita på mig. Men så fort jag såg Jesper igen så kände jag, fuck, jag måste kasta den här kulan, jag lovat han. Det här är den bästa dagen i hela mitt liv! Nej! Skojar du? Maro, what the fuck? Bam! The ball goes in the ground and what the fuck? Half million to Marcello. Applaus. Bra jobbat, Marcello. Mycket bra jobbat. Grattis, Marcello. Tackar. Du släppte kulan och är därför 500 000 kronor rikare. Yes. Hur kommer det sig att du släppte? Jag lovade utav hela mitt hjärta att jag kommer dela pengarna med Jeppe, vad som än händer. Segrans. Ja! Alltså, det är helt overkligt. Från att jag klev in dag ett, aldrig blivit utskickad och nu står jag som vinnare. Det bevisar bara på vem som är bäst här inne på spelet. Det är jag och Maro som har styrt och ställt hela jävla spelet i 12 veckors tid. Det är helt otroligt. Jag är väldigt arg och besviken på den jävla som vanligt nämner han inte mig. Jag har gjort allt för han under det här spelet och jag känner mig så jävla lurad. Värdiga vinnare liksom, alltså. Very fucking fact. Jag är ledsen, Erika. Du blir sviken av din partner. Japp. Yep. Hur känns det? Nej, det känns tråkigt. Jag gillar verkligen Marcello. Jag trodde jag kunde lita på honom, så det känns... jag känner mig väldigt sviken faktiskt. Men jag får skylla mig själv. Jag var väl dum. Nej, men jag trodde verkligen jag kunde lita på honom. Men ja, det är inte skönt på ett sätt att han visat vem han är egentligen, för då behöver inte gå och bli kär igen i alla fall. Jag skulle ha trott på Nina från början. Ibland är man för snäll eller för godtrogen, jag vet inte. Han lovade det, jag lovade det. Men alltså, sorry, Maro har lovat mycket saker i livet. Alltså, gumman, jag sa ju det tydligt. När ska vi sluta bli chockerade över att Maro inte håller det han lovar? Nej, Erika. Men jag vill faktiskt inte det. Nej, men du får också acceptera. Alltså, jag vill inte säga att hon får skylla sig själv så, men jag kan säga vad var det jag sa. På den här dramatiska resan som slutade med att Marcello kastade kulan och blev 500 000 kronor rikare. Festen fortsätter i Studio Paradise på viafree.se. Och det börjar nu direkt, missa inte det. Bästa dagen i liv, eller? Hoppas ni gillade klippet. Om ni gjorde det så borde ni klicka på prenumerera och till lilla klockan bredvid knappen för att inte missa något. Ni kan också se hela avsnitt av PH på viafree.se.